Soy usuario de hia chai au. Eon loyo, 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 eon loyo. Denna vecka har vi ställt ut Marta Nesaras verk Pajala Sápmi här på Samisk högskola Kautokeino. Verket har en utgångspunkt i hennes lillebrors då, kamp mot den norska staten och tvångslaktning av en del av sina reiner. Och det är liksom det, den kampsaken och den fortellingen är ju det som är liksom grunden för hela verket. Det att verket har kommit hem nu, det är väldigt speciellt för mig. Känns det också väldigt gott att Nationalmuseet har köpt det in och att det kommer till att snacka och vittne om ja, den förfärliga situationen egentligen som mitt samfund lever under per idag och lovverkene som är gällande nu. Det betyder en god del. Jag känner att den går rätt in i hjärtat. Den är mäktig och den säger så otroligt mycket. Och kampen som det symboliserar, den pågår överallt på olika sätt. Utställningen idag har varit jättefin och otroligt stärkt att Nationalmuseet vill ställa ut Marianne sitt verk här. Det är ett otroligt bra tidsdokument på undertryckelsen av samerna som fortsatt är väldigt stärkt till stede. Så ju svär är det här, tja jag, så ju svär är det här.